Så det blir en sen start på dagens vlogg. Vi ska fixa lite med Pegasus. Jag ska komma och hämta Linus och plocka motorn och sånt. Han ska sälja som en tom kaross. Men lite så här baslåda, högtalare, slutstegskablar och sånt där som han ska plocka ur innan han ska skicka iväg den. Och idag har jag faktiskt haft min första dag på mitt nya jobb som jag börjar med idag då. Jag vet inte om jag kan berätta vart jag jobbar eller sånt. Jag vet inte hur populärt det blir. Men jag är i alla fall personbilsmekaniker, så det är skitkul. Det var en riktigt bra dag på jobbet och det var svinkul. Men nu fortsätter vi skruva och ja, vi kör hårt. Fredrik. Nej. Ett nej bak och fram. Nej, ännu inte bak och fram. Hello, ja. Då får du säga hej då till bilen. Hej då. Det var den där du skulle hämta. Ja. Så nu, vi måste börja med att flytta bilen till framsidan när det är lite ljusare. För här är det så jäkla mörkt. Jag måste bara kolla. Okej. Okay. Vänta. Ett, två, tre. Åh nej. Lugnar den. Ja. Ja, en gång till. Åh, satan vad kallt det blev om handen. Det är jackan. Så inte bilen rullar bort. Det är då, Danne. Det känns. Det var kallt om handen. Det var jättekallt om handen. Jag tror du saknas något här, Linus. Nej. Men varför ska du göra där för? För att annars... Nej, den där borde skruva lös. Va? Ja, jag vet inte. Släng dem. Är det dina? Är de vi? Ja. Ja, då är det mina. Det är min. Det är... Åh, vad trött den här kabeln ser ut. Den där är nog ganska trött då. Mm. Satan vad kall den var. Nu får du lösa den, Linus. Ska vi rycka ur basen då? Ja, men min väska får såna. Det är en påse. Men där är min väska. Ja, släpp ner påsen så har du två händer. Ingenting passade där dock. Wow! Är det is på insidan? Ja, det är istappar på insidan. Gött. Men hur fan var det här lite? Lite kallt. Jag har en aning. Hur kallt tror ni är ute, gissa? Ja, några minusgrader. Nej, inte ens det. Två kanske, max. Nej. Det är en grad. Ja. En grad? Det är fan varmt ute. Alltså en grad varmt? Mm. Aha. Mm. Vem är det som har lånat då? Vänta, vart han bror? Nu är baslådan ur. Får den komma in i värmen igen. Nu ska det vara roligt kämt. Vill du låna baslåda? Nej. Var det ett roligt kämt? Hallå? Ja. Filmar du? Ja. Bitches are like, I need a guy with a big dick and money. No, you need a tighter pussy and a fucking job. Badum. Ja visst. Linus, vad skulle han som ska köpa bilen göra med? Han ska sätta ner en dieselmotor i den. Mm. Han skulle väl typ så byta ut taket och grejer? Ja, han ska byta ut taket så han ska taklucka på den.
Ja, som sagt, han ska byta motor, han ska väl liksom men fixa upp den. Mm. Helt enkelt. Han har mycket att göra. Ja, alltså grejen är att det är inte så mycket egentligen. Mm. Alltså om du tänker efter. Men om du tänker efter också, när vi låg under bilen och skulle byta växellåda. Ja men alltså, om det jämför, för min ser ännu värre ut. Ja. Grejen är att det är liksom en skattebefriad bil. Tom kaross som är färdig. Ja. Så då, alltså, då är det inte så mycket jobb egentligen. Det värsta jobbet är taket. Ja, jo, för det är lite inhoppat. Ja. Lite. Ja. Inte vi. Nej, faktiskt inte vi. Det var några innan. Vad sa du? Det var några innan. Ja, vi har varken hoppat på taket eller på huvudet eller någonting. Vi har bara gjort bra för den här bilen. För de dunka in i tak. Det har vi gjort. Men det var ju för att dunka ut bulorna. Ja, jo, exakt. Vad ska vi se, hade du tian? Ja. Här. Tackar. Nu ska Linus leka Hulken och slita ut... Nej, jag är inte riktigt så. Jo, kom igen. Kom igen. Nej, jag orkar inte det. Slit. Du bara rycka fram från huvuden. Finns det inte några sådana jävla knappar man ska hålla ner på för att få upp säpet? Jag vet faktiskt inte. Jag vet inte hur det är på sedan nu. Men testa att rycka. Alltså, i kabeln. Nej då. Jag tror det går. Ja, men jag fick ut kabeln. Kolla! Stort. Och då slets det upp eller? Nej. Det är lugnt. Ja, men då så. Då är den ute. Så, Linus håll på där. Han fick ut alla kablar och sånt där. Plocka ut högtalare, radio, baslådan och sånt där. Som bra kvar, för han som köpte bilen ville bara ha tomt skal som han skulle sätta in i motor och massa sånt där och bygga om tak och sånt där. Han kommer hämta den om ett litet tag. Jag ska dra till Tove nu. Just. Så jag har ju börjat jobba på ett jobb nu och då har jag inte lika mycket fritid längre. Förut kunde jag ju filma hela dagarna liksom, men nu jobbar jag 7-4, hem och käka. Sen, alltså jag har inte liksom lika mycket tid längre att hålla på och filma och vlogga varje dag. Så vissa dagar kommer det bli lite tråkigare videos som idag till exempel. Andra dagar hittar vi på saker. Så ni vet hur det kommer bli i alla fall. Men jag hoppas i alla fall ni gillar dagens video. Glöm inte att trycka på gilla-knappen, kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hejdå!